Då var det ingen tv. Då hade folk inte tv. Nej, nej. Förrän, hur var det här förr i tiden? Det var, ja, det var rätt bra, det var det. Fast folk hade inte allt möjligt som de har nu. Men folk var så nöjda. Här var människor som var fattiga, men de var så nöjda med det de hade. 81-åriga Amanda Johansson bor ensam på det ensligt belägna torpet Lilla Stensult i Bollebygd utanför Borås. Hon hör också till de som är nöjda med tillvaron. Det finns för övrigt många exempel på människor i Sjuhäradsbygden som valt att leva ett tillbakadraget liv. Ofta ensamma i ödemarken, inte sällan utan alla moderna bekvämligheter. Dan Korn, en ung författare, bara 23 år från Mölnlycke, har i en uppmärksammad bok dokumenterat en del av dessa öden. Han har letat upp människorna i de gamla torpen, fotograferat dem och fått dem att berätta om hur det var förr och varför man håller fast vid det gamla. Ja, jag började när jag var 13 år, så det är dryga 10 år sedan nu. Det är ett ganska ovanligt intresse för en så ung man som du. Ja, det kan man väl hålla med om, men det får ju inte hindra att man gör det. För jag tycker att när jag var i den åldern då, 13-14 år och andra, spela fotboll och sånt där, då var jag aldrig intresserad av det och brydde mig inte om att folk tyckte att jag kanske var lite ovanlig, utan jag gjorde detta att jag var intresserad av det i alla fall. Vad har det gett dig under de här 10 åren? Ja, det är svårt att svara på, men det har gett en rätt så stor lärdom, skulle jag vilja påstå. Lärdom om det finns olika sorters människor och folk behöver inte vara mindre vetande och sämre människor för det att de kanske har valt att leva på ett sätt som vi inte är så vana vid. Och likaså så tycker jag, och så har man fått ett väldigt stort intresse för, ja, det började egentligen med att jag hade ett väldigt stort intresse för historia. Och det har väl sen i efterhand då mer som jag kommer att tänka på det, att det finns ju väldigt mycket människor som lever historiskt än idag, så att säga. I den lilla byn Botten i Skepult i Marks kommun tycks tiden ha stått stilla. Här duger lien fortfarande som arbetsredskap. Något annat är för övrigt otänkbart i den steniga marken. Här tar man vatten ur brunnen med hjälp av en gammaldags vokt och här vittnar mycket annat om att gården är från mitten av 1700-talet. Men den är fortfarande i samma släkts ägo. Du brukar den här gården och du gör det med ganska gammalmodiga metoder, kan man säga. Ja, äldre kan de väl knappast vara. Men det går inte att komma med skördetröska och halmpress eller högpressa. Sånt där, slöttekross. Det går inte, varför går inte det? Det är för mycket sten och för litet. Men det här är väl vad man idag säger ett väldigt olönsamt jordbruk som egentligen skulle försvinna? Ja, det är ju skottpengar på bönderna snart. Det var ju på början på 60-talet också, men då var det småbönder, nu är det storgodserna som ska bort, som ger någonting. Men går det att leva på ett sånt här jordbruk idag? Det gör det inte. Men du håller ändå fast vid det. Hur kan du göra det? Ja, det är ju för att ni ska buskas igen och växa igen. Jag tycker det är tråkigt då. Liksom när den ser att buskar och gammal gräs står, växer igen riktigt.
På ett ensam jordbruk finns det mycket att göra. Arne i botten, broder till Nils, fräschar här upp den gamla ladugården med att lägga tegel på taket. Och precis som de andra i byn botten håller Arne fast vid det gamla. Jo, men det är väl ingenting märkvärdigt med det, för det är ju en utdöingsbygd, så att det är ju inte lönt att börja med nya moderniteter här, inte? Har du aldrig tänkt på att modernisera ditt jordbruk eller... Det skulle vara en miljonfråga om man skulle kunna modernisera så att det ginge att bruka med de moderna maskinerna som finns i dagens läge. Trivs du bra med att ha det som du har det nu? Ja, alldeles utmärkt. Du har hållit på det här sättet väldigt länge. Ja, det kan man säga att... Så länge jag har varit i produktivt arbete så har det gått ungefär i samma riktning. Ja, men det kan vi allt ha visat. Om vi får vänta fram till hösten eller vintern så kanske vi kan visa hur de gör när de drar en plog eller harv eller någonting med. Ett tecken på hur ålderdomligt Arne driver sitt jordbruk är att han använder oxar när han harvar och plöjer. Det är den enda möjligheten i de här steniga markerna, menar han. De här två stutarna ska den närmaste tiden tränas upp för att användas i jordbruket. När vi talade om oxar tidigare här så frågade jag dig hur stora dina oxar var, och då sa du att de var, jag tror det var 14 eller 15 kvarter. Dessa, den största utav dessa stutarna, den är runt 13 kvarter. Kvarter, hur stort är det? Det vet ju inte moderna människor vad det betyder. Kan du reda ut det åt oss? Ja, ett kvarter, det är 15 centimeter, sen... Får ni själva räkna ut 13 gånger 15 vad det innebär i centimeter, så kan ni göra en föreställning om storleken. Är det inte konstigt då att de lägger fin slät jordbruksmark i träda och så går du här och plöjer med oxar mellan dina stenar? Nej, men det har ingenting med själva jordbruket att göra, utan det är politiken som är fel ifrån grunden. Utan vidare sälja både grisar, griskött som det numera heter, fast jag kallar det för fläsk, och likadant nötkött, utan den här besiktningen och alla dessa här tjänstemän som skulle kontrollera det. Jag kan sälja obegränsade mängder. Om man ska besöka Georg Andersson på Lindebacken får man åka på en hisnande vacker väg. Men särskilt lättframkomlig med bil är den inte. Lindebacken ligger mycket ensligt i Kuleskog, ett stort skogsområde öster om stora vägen mellan Sollebrunn och Trollhättan. Här fanns det en gång ett 50-tal bebodda torp. Idag är det bara 3 kvar. Du bor ganska ensligt här borta på Linnebacken. Hur är det? Ja, det går rätt skapligt. Du har bott här i väldigt många år. Ja, jag kom hit 21, ja. Flyttade hit. Och hur förlöper dagen för dig nu för tiden? Ja, det är lite att plocka med. Och både äta och städa och diska och
All möjligt, vet du. Är det inte ensamt? Ja, det blir det alltid ibland så, men att det kommer alltid någon gång så. Men ibland kan det vara ganska långt emellan du träffar andra människor. Det gör det, det kan gå hela veckan, vet du. Så. Om man läser din bok så blir man förvånad över hur många det är som fortfarande lever ensligt, primitivt och på ett lite ovanligt sätt. Mm. Ja, jag blir nästan förvånad varje gång jag är ute hos folk också. När varje gång jag träffar en ny person så är det, då blir man riktigt glad när man hittar ytterligare en. Och likaså varje gång jag besöker någon av dessa människorna så är det som det riktigt slår till med något i bakhuvudet att oj, detta är 1986 på det stället. Man har en känsla av att det skulle vara väldigt länge sedan när folk ställer såna, när folk säger såna saker också som att ja, vi har blivit fotograferat en gång förut. Det var 1911, så vi har vanan inne. En av dem som Dan Korn besökt och skrivit om är Manda Johansson på Lilla Stensult i Bollebygd. Hon bor långt inne i storskogen, ensam kvar bland 8 syskon. Hur var det då här förr i tiden? Var det kanske besvärligt många gånger? Nej, jag hörde aldrig mamma klaga heller så. Det är klart att det var arbetsamt, men mamma var alltid så glad och förnöjd, så pappa också. Nu bor du själv kvar här. Är det inte ensamt här borta i skogen? Va? Är det inte ensamt i skogen? Nej, jag tycker inte ensamt. Jag trivs så bra med både ensamheten och skogen. Hur tycker du det är på vintern här? Jag tycker det är bra. Här är så vackert på vintern. Åh, vad det var vackert ute nere i trätterna. Här var så vackert, alla kröna var fulla och snö. De plogar hit. Och posten kör hit varenda dag. Och sen kommer de in i affären. De kommer hit och sopar och trappar det här och skottar runt omkring lite. Men jag tycker det är bra. Och på jul är det så vackert. Man blir vår julgran inne och det är så vackert. För kommer vi sitta där inne och lägga kaffe åt den och grana. För vi har levande ljus i grana. Du har det ungefär som ni hade det när du var barn då? Ja. Ja, då hade vi gran där nere också. Jag hade grann där nere. Mm. Men, har du mycket besök här ute eller? Ja, här är många som kommer och hälsa på. Här är så många som kommer och hälsa på. Så. Och vi har ju släktingar ifrån Grobbo. Och vi har släktingar i Göteborg. De kommer alltid hälsa på sommaren. Och så har vi släktingar ifrån Lindedalen. Men det vet inte vad det är. Lindedalen vet inte vad det är. Nej. Vart Ols fars nära på. Alltså det är vart Ols? Ja. Nej, det vet jag nog inte. Nej, det vet inte. Men de är släkt här också. De kommer hit. I julas var de här. De kommer nog snart igen. De brukar ha så väldigt fina jordgubbar. Och det tar de alltid med sig en elöra jordgubbar hit. Hos bröderna Harry och Rune Johansson i Vråna utanför Alingsås finns det något så ovanligt som en bjällerko. Hon vägleder i markerna när korna betar på skogen. Det var vanligt förr, men nu förekommer det mycket sällan. Vad säger du nu när man talar om att lägga mark i träda? Jag vet att den här gården har brutits upp för hand av dina förfäder till exempel. Ja, det är vansinne att lägga ner jordbrukarna. Det skulle aldrig få ske. Hur känner du det när du går här och tittar och funderar? Ja, det är vemodigt. Jag vet också att du tycker att folk är väldigt missnöjda idag med nästan allting. Ja, det är de. De vet inte hur bra de har det. Får de inte hur mycket som helst, då bara den strejkar. De skulle knippa ihop dem och skicka dem till ett u-land som inte är varken mat eller arbete, så kanske den lärde sig att sätta värde på hur bra vi har det här. Var folk mera förnöjsamma förr i tiden? Ja, det var de säkert.
hur lite nytt de kunde skaffa sig så var det mycket gladare. Och hade en slet med spytt och spa i veckotal och fått en ny liten tege så nog var de glada när de kunde utöka det de hade. Du får höra mycket och se mycket och får många roliga historier också. Har du någon på lager? Ja, jag brukar ju när folk frågar mig så brukar jag ju dra den enda äkta västgötahistorien som jag tycker finns. Och det är en som bara går att berätta på falbygdsmål. Och nu är jag alla ingen mästare på falbygdsmål direkt, men det får gå i alla fall. Och det var ju då den här tösen som hade gått på hushållsskola i Falköping. Och när hon kom hem igen och de frågade henne, vad har du lärt dig på denna kursen, denna dura kursen du har gått på, vad har du lärt dig något särskilt? Ja, hon berättade då vad hon har lärt sig, hon hade lärt sig att duka bland annat. Det var det en som, det tyckte ju folk var väldigt märkvärdigt att hon har lärt sig att duka. Tills det var då en gubbe som frågade det, vad sa du kunna duka för du som inte kan simma? Jakten och gevärsskyttet är mitt största nöje. Du har ett gevär här med en massa fina punkter på som betyder att du har skjutit ganska många älgar. Hur många har du lagt ner under åren, vet du det? 23. Du bor ändå här ganska omodernt, minst sagt. Det är ganska primitivt, men det tycker du det är bra som det är? Ja, jag trivs med det och är det inte så att andra gör så får de titta åt något annat håll. Ja, du bor här ensam i den här stugan och sköter du dig själv helt och hållet med matlagning och sånt? Jajamän. Du kanske är en hejare på att laga mat till och med? Nej, men jag får ju laga så att jag är nöjd med den själv. Och sen har jag inte tänkt att gå in till någon större hippa.
det ser hela ut som att det skulle ordna sig. Det blir potäter kokta. Det ska det nog göra. De kokar ju inte så det här hastigt som de gör på en elektrisk spis. Man kokar ju det så småningom. Har du något skafferi egentligen? Nej, det var dåligt med det. Det håller på bordet det mesta. Ja. Det var nära och bra. Slipper att springa många gånger fram och tillbaka. Jag såg att du hade tagit in ditt utedass också. Jo, det har jag byggt inne i det nybygget där nere. Så du har ju modernt nu då? Ja, kan nästan göra som han där nere i Frisla sa att jag kan äta ut och skita innan. Har du varit ute någonting och rest någon gång? Nej, jag har inte varit ute. Jag har varit så stilla för hela tiden i ungdomen. Alltså, jag har inte varit ute, varken fester eller någonting. Jag har varit väldigt stilla. Har du aldrig rest någonting i Sverige? Nej, jag har inte rest mycket. Jag har varit på... När den gamla hade pensionärer hade utflykt. Då var jag med dem. Ja. Jag var med 5-6 gånger. Ja. Var var ni då? Ja, vi var... En gång var vi i Skara domkyrka. Så då åkte vi med Kölnbroarna hela vi åkte. Och sen när vi åkte hem så åkte vi den vägen om Malingsås. Och vi var inne i Skara domkyrka. Och så var vi inne sen på en restaurang och spisa riktig middag. Men när vi kom en böta på vägen långt bort så tyckte en del att den ville stiga av bussen. Jag åkte med bussen, annars hade vi bilar också. Och de ville gå in på restaurangen och äta lite mer. Och jag sa till Eva Eriksson som var med i Röda Korset. Och vi fick ju mat, sa jag. Fick ju mat där på restaurangen, riktig middag. Ja, men det tyckte jag, de räckte inte till. De ville ha mera. Men så var jag i förbarskade. Elin och Albin var med också. Så sa de att de ska bjuda mig på om jag vill ha smörgås. När jag sa smörgås vill jag inte ha för att jag åt middag där. Frågan vad jag vill ha, jag bara ha en kopp kaffe, sa jag, och så en ring och så en bulle. Och så bjuder de med det där, för du satt där istället. Det var väldigt fint att sitta där. Ja. Det var så fint, så åkte vi sen till Bollebygd. Vi åkte till Bollebygd. Och så åkte vi väst med bussen, skulle till Göteborg. Vi åkte med bussen till vi kom på till vägen, våran väg som tar av, i landsvägen. Ja, så ja. Var det en som mötte där med bil som körde med oss Albin och Elin tillbaka. Så jag steg och här bort i våran väg, bara för massen steg jag av. Har jag tagit den där? Tar du ut dem. Ja.
När vi kom hit idag, då höll du på att baka. Ja. Brukar du göra det? Baka? Ja. Jajamän. Jag bakar både matbröd och kaffebröd. Men ibland kanske Solveig köper några enda gång. Det är lite matbröd och så är en påse bullar. Men annars bakar jag alltid. Det är mycket godare när jag bakar själv. Tant är så fin på bild så. Hon blir så vacker. Det blir bra bilder, säger han. Du skulle inte vilja flytta härifrån. Nej, det vill jag inte. Nej. Det vill jag inte. Utan alldeles vore tvungen naturligtvis. Mm. Vore det inte dåligt att jag var tvungen att vilja ta in på hemmet i Bollebygd. Men att jag vill, jag får ju vara här så länge jag vill. Ja, ja. Här så länge jag vill. Det är bäst så länge. Ja. Det tycker styrelsen också i Bollebygd att det är bättre. De gamla får vara i sina hem. De mår nu bättre.